först och främst, det är en wow-effekt. Det är, det är lite coolt att se det här komma ut i klassrummet. Nyfikenheten väcktes hos eleverna. Den fanns kvar längre än i kontrollklassrummen. Och det de hade lärt sig satt kvar längre. Så när de gjorde kontrollstudier några veckor senare, så de som hade haft 3D:n, de kom ihåg mer än de som inte hade haft 3D:n. Jag hade en väldigt, väldigt engagerad IKT-pedagog på skolan och vi hade en nyfiken rektor och de presenterade sedan forskningsresultat för oss på jobbet. Och då sa vi att men det är klart vi måste testa det här. Är det så bra som de säger så måste vi testa det. Och nu är det väldigt svårt att tänka sig att inte ha tillgång till det. Det spelar ingen roll egentligen vilket ämne vi har eller vilken åldersgrupp vi har. Vi har alltid utmaningar som vi ska möta varje dag. Att fånga intresset hos våra elever. Att hålla kvar det. Att få eleverna att vilja upptäcka de bitarna som finns i våra läroplan och kursplanerna. Att stärka lärandet. Vi försöker hela tiden att hitta nya vägar. Vägar som kan liksom hålla vårt engagemang uppe också som pedagoger i klassrummet. Det blir hela tiden en dialog och de är aktiva i det här samspelet. Så det tycker jag är den största skillnaden. I klassrummet när vi har det här så är de lika aktiva i dialogen som jag är. Jag tar inte det större utrymmet utan eleverna tar det större utrymmet. Och det är väl så jag vill ha det egentligen. Jag vill att eleverna ska vara de som styr det. Och sen ska jag kunna guida så att det hamnar på rätt plats. Och det här eleverna börjar sträcka sig fram och vilja känna på det. Det är så verkligt för dem, det är så konkret så att de vill gå fram och nästan känna på TV:n. De använder det på elevens val, väljer själva att lära sig om nya saker. Ta reda på fakta runt omkring det, sen titta på programmet igen och så gå vidare. Och sen så redovisa för mig eller för sina klasskamrater. De tar eget ansvar och vill gå tillbaka för att undersöka olika fenomen om och om och om igen. Och nu i 3:an så har de fått göra det själva också. De klickar sig och säger, kan jag få kolla på 3D? Vad ska du göra med 3D? Ja, men jag tänkte kolla upp det här med vulkanerna igen. Jag ville se liksom hur det skakar och så vill jag se plattorna där. Ja, och då får man ju göra det när man har ett studiepass. Så de tar ansvar i det. När vi tittar till exempel på fotosyntesen som jag har jobbat med mina elever med. Att läsa fotosyntesen, det gör jag inte många gånger. Det är inte någon elev som säger, kan du läsa det där igen? Men när de ser fotosyntesen, ser bladet, ser molekylerna komma in och ser den här explosionen, då säger jag, kan du visa det igen? Kan du göra natt? Kan du göra dag? Kan vi titta? Kan vi gå tillbaka? Vad händer där? Vad händer i cellfabriken? Det blir hela tiden en dialog och de blir aktiva i det här samspelet. Så det tycker jag är den största skillnaden. Så mycket av vår läroplan handlar om att de ska göra kopplingar, att se sambanden, skillnader, likheter. Och det är inte alltid så lätt för de här små. Inte för de äldre heller. Men att kunna se det här gör att sambanden kan bli tydligare tidigare. Jag ser The 3D Classroom som är ett alldeles utmärkt komplement i min undervisning. Det är inte bara det jag använder, men jag använder det gärna. Jag säger tack så jättemycket! Forskning visar att med hjälp av visuella element så förstår hjärnan 60% av det som förmedlas jämfört med 10 eller 5% om man inte har visuella hjälpmedel. Och i och med att hjärnan då förstår så lagras det också i långtidsminnet. Vilket innebär att elever kan relatera till saker som de har sett i tidiga åldrar. Vi ser idag exempel på skolor som använder vårt verktyg för att lyfta ner mer komplexa saker tidigare i åldrarna. Därför att eleverna verkligen förstår med hjälp av The 3D Classroom. Ja, vi finns redan idag i över 30 länder. Så redan idag så är det hundratusentals elever som drar fördel av vårt verktyg. Och vi är naturligtvis väldigt måna om att svensk skola får tillgång till vårt verktyg för att hjälpa eleverna att förstå komplexa saker på ett bättre sätt. Öka motivation och inspiration i klassrummet.